Vi har använt Soundfield-systemet i klassrummet i ungefär 1,5 år. Ljudmiljön i klassrummet har förändrats sedan vi fick systemet. Det är mycket lugnare, större arbetsro. Oavsett var eleverna sitter i klassrummet så har de samma möjlighet att höra det som jag säger. Den största skillnaden mot när vi hade det innan var att nu hör man det bättre. Om man sitter långt bak, för innan kanske det pratade mer folk, människor, och då hörde man inte det om man satt längst bak. Jag tycker att arbetsmiljön har blivit bättre sedan vi använde ljudsystemet i klassrummet. För mig som lärare så kan jag använda en jämn nivå på min röst hela tiden. Det sparar min röst och jag kommer aldrig hem hes eller med ansträngd röst längre. Och en gång när vi läste läsläxan så gick vår lärare in i det andra klassrummet. Och då hörde vi när de läste och vad vår lärare sa till dem. Våra erfarenheter av ljudutjämningssystemet i de klassrum där vi då har haft elever med hörselnedsättningar gjorde ju att när vi fick möjligheten så var vi väldigt positiva till att ha det i alla klassrum. Den största skillnaden är att när vi inte hade mikrofonerna så var lärarna tvungna att prata väldigt högt, men inte längre. När vi gjorde den här satsningen så tänkte vi väldigt mycket på klimatet i klassrummet, studiero och också på pedagogens situation, att kunna spara rösten. Man ska jobba i klassrummet i många år och man ska hålla för detta. Och det är också viktigt att vi alla elever får ta del av det som sägs och det som görs i klassrummet. Det var till och med de som sa att det är som att vara en lärare till i klassrummet. När vi hade sökt ett tag och sett att här kan vi hitta pengar till detta, så sa vi att det här är självklart. Det här måste vi göra för våra elever i vår kommun.